Jag heter Ann-Marie Heinonen och jag är nybliven pensionär. Helt underbart, man kan nästan inte tro att det är sant. Jag har hela tiden använt mig av nätet, men det har jag varit så att säga tvungen till i mitt jobb. Jag har en bank på nätet och jag tar reda på avgångstider på nätet, och Senioruniversitetet i Varberg skickar ut sina kurser och sånt på nätet, och jag anmäler mig på nätet när jag ska åka på någon bra resa med opera i Stockholm eller så. Bokar resor och ja, jag gör i stort sett allt sånt här som jag behöver. Och så har jag en blogg. Om vad då? Den heter Festkokerskan, och eftersom matlagning är ett av mina riktigt stora intressen så har jag haft den sedan 2008. Och nu när jag har blivit pensionär och har lite tid, så tänkte jag att nu ska jag banne mig börja blogga lite mer.